Ja, då har vi kommit till den tredje delen och den handlar om första halvan av 1900-talet kan man säga. Och under den här tiden, början av 1900-talet, så ökar medvetenheten om somaliskan, om språket. Och man börjar då i det somaliska samhället att diskutera språket. Vilket språk man ska använda i samhället och hur man ska skriva somaliskan. Något av det första, den första större händelsen är kanske att, nej, fel håll, är kanske att man börjar fundera över skriften och en man vid namn Osman Yusuf Kenadit kommer med ett förslag till en helt unik somalisk skrift i början av 1920-talet. Det förekommer lite olika årtal, men 1922 verkar vara ett årtal som många anger. Och så här ser hans skrift ut, den skrift han föreslår för somaliskan. Och det går att ta del av mera material via de här båda länkarna. Man intresserar sig ganska mycket för det här förslaget till speciell, unik somalisk skrift. Och när det första somaliska politiska partiet bildas 1943 så antar man den här Osmania-skriften som den skrift man vill ha för somaliskan. Och man börjar faktiskt till och med att använda den i viss utsträckning i skolundervisning. En annan viktig händelse för somaliska språket är att man startar radiosändningar på 1940-talet. Allra första sändningen på somaliska skedde 1941. Och sen ökade omfattningen på sändningarna på somaliska under 1940-talet. Men då var det framförallt från Hargeisa som man sände. Sedan under 1950-talet så fick man också sändningar, radiosändningar från Mogadishu. Men under 1950-talet så svängde inställningen till somaliskan i det här somaliska politiska partiet, Somali Youth League. Man hade fått nya ledare och istället så ville ledningen för partiet ha arabiskan som officiellt språk i Somalia. Och det ordnades en folkomröstning 1950. Jag vet inga närmare detaljer om hur den gick till, vem som fick delta i omröstningen och så vidare, var den hölls. Så att det finns många frågetecken som skulle vara intressant att försöka utforska kring den omröstningen. Men i alla fall, omröstningen ledde till resultatet att man då hade en majoritet för arabiskan som officiellt språk eller som förslag till officiellt språk. Man påstod att somaliskan inte var ett tillräckligt bra språk, hade bristfälligt ordförråd och kunde inte alls mäta sig med arabiskan. Och man skrev till de italienska myndigheterna och begärde då att få införa arabiskan. Men de italienska myndigheterna gick inte med på detta, utan sa att italienskan och engelskan skulle förbli officiella språk och arabiskan kunde studeras i skolorna som ett främmande språk. I övrigt i det offentliga rummet i den somaliska vardagen så ökade ju mängden somaliska just tack vare radiosändningarna och även att man började använda somaliska på teatrar på olika platser. De italienska myndigheterna kom nästa år med direktiven att man skulle använda
somaliskan så mycket som möjligt i kommunikation med allmänheten, myndigheternas kommunikation med allmänheten när det gällde muntlig kommunikation. Och att man skulle börja arbeta seriöst för att hitta en lösning för att också skriva somaliska. Men i samhället i stort så kan man nog ändå säga att det förekom en väldigt aktiv diskussion om huruvida man skulle välja somaliskan eller arabiskan som ersättning för engelskan och italienskan när Somalia skulle bli självständigt. Så att bland allmänheten så var meningarna väldigt delade. Däremot bland språkvetare så var medvetenheten stor om att just Somalia hade ett väldigt gynnsamt läge. Därför att de allra flesta i landet kunde göra sig förstådda med varandra på det egna inhemska språket somaliska. Så bland språkvetare så var nog majoriteten för somaliskan som officiellt språk i ett framtida självständigt Somalia. 1957 så hade de politiker som fanns i Mogadishu kommit fram till att tiden var mogen för att börja skriva somaliska, och man införde en hel sida i den annars italienska dagstidningen i Mogadishu. Ja, den var huvudsakligen italiensk och så hade den en sida på arabiska. Men man införde också en sida på somaliska den 2 mars 1957. Som ett led i den här utvecklingen som man redan 6 år tidigare då hade talat om att man skulle hitta en lösning på frågan om hur man skulle skriva somaliska. Men tyvärr då så blev det mycket protester mot den här sidan i den här dagstidningen. Och framförallt då mot att man hade använt latinsk skrift. Så här står det att det blev bara 2 nummer, men jag har faktiskt inte lyckats hitta det andra numret. Så jag börjar mer luta åt att det faktiskt bara blev 1 enda nummer. Så här ser en artikel ut, lite, om vi tittar lite närmare på den. Sen till självständigheten 1960 så kom det en läsebok som såg ut på det här sättet. Och sent på hösten 1960 så tillsatte regeringen en kommission, en språkkommission, som skulle utreda det här med somalisk skrift. Och kommissionen fick ju uppgift att arbeta utifrån tekniska och ekonomiska förutsättningar för olika typer av skrift. Och i maj 1961 så kom det en rapport där man förespråkade latinsk skrift. Men regeringen lämnade den här rapporten utan några som helst åtgärder. Så ingenting hände. Däremot denne man Shirid Jama Ahmed som var med i kommissionen och vars förslag det var som då rapporten tog ställning för. Han fortsatte att arbeta på egen hand under 1960-talet. Han samlade in olika dikter och berättelser och började publicera själv, bekosta tryckning. Han började med en bok 1955 och sen med en tidskrift 1966 och 67. Och där kan man då se att språket i de böckerna och tidskrifterna är väldigt, väldigt likt det språk som är officiell standard somaliska än idag. Ungefär samtidigt så bjöd regeringen in en liten grupp av 3 utländska professorer via UNESCO att också utreda och ta ställning för
vilken typ av skrift som man rekommenderar för somaliskan. Och den här kommissionen då, bestående av utländska professorer, var lite försiktiga i sitt ställningstagande, men i stort sett så instämde de ju i vad den tidigare språkkommissionen 1961 hade sagt och pekade på fördelarna med Shirin Jama Ahmeds förslag till latinsk skrift. Här har vi en sida ur tidskriften från 1966 och som man ser då så är det i stort sett samma stavning som idag. Och där gör vi en paus och fortsätter i en separat video med den politiska utvecklingen.